Vi ska inte tala om Bofors och krupp. Nu ska vi vara, nu ska vi vara snälla. Vi var inte mina... Då sitter vi på nytt och efter succén som vi gjorde med den ökända hästen från Troja, med Johannas fantastiska illustration, så sitter vi här då med en annan av Johannas illustrationer. Och vi har Johanna med oss idag. Hej, hej. Och vi har Andreas med oss idag. Hej igen. Och idag tänkte vi prata lite grann om det här med det militärindustriella komplexet och den cirkelhandel som faktiskt det innebär i förhållande till den vapenexport som Sverige till faktiskt väldigt stor del står för i världen. Sverige tillhör alltså ett av de länderna som exporterar mest vapen per capita i hela världen och ligger alltså alltid i topp. Och det här är ju heller inga hemligheter. Vi har ju då även många politiker som kommer direkt just från det militärindustriella komplexet eller från underrättelsetjänstkollektivet. Inte minst Olof Palme en gång i tiden. Han kom ju faktiskt från underrättelsetjänstkollektivet. Och han hade en älskarinna som hette Emma Rothschild, vilket kan vara värt att nämna i sammanhanget. Och vi pratar ju ofta om det här med den djupa staten. Och den djupa staten innebär ju alltså den internationella bankhegemonin med sitt militärindustriella komplex och sitt underrättelsetjänstkollektiv. Och sen sitter de då också i kontroll på opinionsbildningsorganen som innebär den större delen av svensk media. Och det är väl lite grann det här man nu, det är varför man vill införa åsiktsförbud och censur, varför man gör påtryckningar bland annat på Facebook för att sån här information som vi pratar om, det ska inte få komma ut till allmänheten. För att när folk får klart för sig vad Henry Ford en gång i taget tiden menade när han sa att om folk förstod sig på det här finansiella systemet så skulle vi ha en revolt dagen efter. Och det är alltså det här man nu fruktar. Och konsekvenserna som vi ser här nu i världen och som har varit åtminstone de senaste 100 åren har ju Sverige då varit högst delaktiga i. Inte minst då som neutral stat. Alltså neutral stat, den som står mitt emellan och profiterar på båda sidorna. För vad bättre finns egentligen än att kalla sig neutral samtidigt som man kan försörja båda delar, alltså båda sidor i en konflikt med just vapen. Och det här systemet som allt fler har börjat förstå, det bygger på evigt ökande tillväxt. Det är ju kanske lite positivt klingande i förhållande till vad tillväxt egentligen betyder, för det är alltså tillväxt av skuld man pratar om och det är också sånt som vi brukar kalla bank- och politikprosa. Alltså sliringar på språket för att folk inte riktigt ska förstå vad de egentligen pratar om. Och här har vi en bild. Längst upp så har vi Kalle, Andreas och Kristoffer. Och det här rättare sagt, Kristoffer sitter först och sen sitter Kalle och sen sitter Andreas. Och de sitter ju då med skyltar framför sig. Hör all önska. För att vi ska kunna förändra på detta så måste vi ju först och främst ta åt sig av den önskan som råder och det som vi själva tillåter att, vad ska jag säga, ja, verka och få vara. Om vi vill ha till någon förändring så att säga. Och vi måste då därför också se all önska. Och det är just det att vi måste ju sprida information om det här om vi vill få slut på krig och elände en gång för alla. Och inte minst då kanske släppa mänskligheten fri då ifrån det här skuldslavsystemet som vi allihopa verkar inom idag. Bankernas pengar stör ju den ekonomi som kontrollerar politiken och som vi har tjatat oss till leda om att vi har ju idag till och med en statsminister som kommer direkt från det militärindustriella komplexet via BAE Hägglunds där Stefan Löfven satt som fackpamp. Och under tiden han satt som fackpamp så satt han bland annat och förhandlade ner lönerna efter bostadskrisen 2008 eller den här subprime-lån-kraschen som initialt började i USA 2008. Och då förhandlade han ju ner lönerna med 20% för alla metallarbetare. För att folk skulle slippa gå hem från jobbet hette det ju, men
det är väl ändå så att de här krigs- eller militärindustrin, eller ja, militärindustrin gör ju enorma vinster, och trots det så tycker man att man inte har råd att betala löner till sina anställda. Och det är ju lite grann svårt att värja sig från intrycket av att Wallenberg och Löfven, Wallenberg är investor, äger ju BHG Hägglund, så att de känner ju varandra väl, får man nog utgå från. För det är ändå de han har suttit och förhandlat med. Tittar man vidare i det här så kan man ju konstatera till exempel att Stefan Löfven, han har ju bland annat åkt dit för korruption nere i Sydafrika. En gammal koloni, en gammal brittisk koloni. Och där åkte han dit för att ha lämnat mutor för att Numsa skulle köpa JAS-flygplan. Och så här ser det ut hela tiden. Alltså det menar Stefan Löfven är ju inte på något sätt den enda som har sysslat med den här eller sådan sorts verksamhet. Även Olof Palme åkte ju dit för mutbrott i Indien en gång i tiden och blev mördad en månad senare ungefär. Och även personen och motparten där nere, Gandhi vet jag att han heter efternamn, men jag är osäker på namnet. Men även han blev också mördad i samband med den här händelsen, eller de här anklagelserna om utbrott i Indien. Och Indien är också en gammal brittisk koloni, som ni kanske vet eller inte vet. Det här handlar som vanligt om enskild vinstmaximering i ett system som bygger på evig skuldtillväxt. Och det bästa sättet att skulle expandera på, det är såklart att starta krig och konflikter över hela världen för att sälja sina vapen helt enkelt. Och för att tala lite Carl Gerhard kan man väl säga att i hans guldregn över stan så sjunger han faktiskt att för regnar det på fond så droppar det på Pettersson. Man rår ju närmare man sitter kärnan i ett sånt här system, desto mer välfärd upplever vi i samhället, samtidigt som resten av världen faktiskt blir plundrade. Och det är alltså den svenska guldgrävarspänsten vi pratar om. Alltså världens mest privatskuldsatta befolkning. Och så här ser det ju ändå ut, även både historiskt och då i nutid, att man flyttar humankapital runt om till olika platser av olika anledningar. En gång i tiden så flyttade vi slavar till Sydamerika och till Nordamerika för att man ville ha arbetskraft. Nu för tiden så flyttar man skuldslavar från Mellanöstern upp till Sverige. Alltså de här krigen och konflikterna som vi ställer an med skapar ju de här flyktingkriserna. Alltså våra egna politiker är alltså inblandade i den här sortens verksamhet som skapar flyktingströmmarna, och så står de sen skenheligt och säger att vi ska öppna våra hjärtan istället för att vi måste stoppa krigen. Tråkigt och tragiskt, men sant. Och det här är ju då verksamhet som har hållit på under väldigt, väldigt lång tid. Och det är ju någon sorts kolonialväldespolitik som Sverige än idag håller på med, alltså fortfarande håller på med. Och det här började ju inte minst då med det brittiska imperiet. Britterna eller England var ju riket som solen aldrig gick ner över. Och anledningen till det var ju för att man hade lyckats lägga under sig stora delar eller kolonisera stora delar av världen. Allt från Nordamerika till Australien till Indien till Sydafrika till Gibraltar till Mellanöstern och så vidare och så vidare. Och det här har ju alltid bara byggt på en sak. Kontrollen över strategiska naturresursflöden för kontrollen på, eller ja, det som värdebeskrivning på det valutafinanssystemet eller dollarn då, som har legat till grund de senaste 100 åren. Innan dess var det ju pundet helt enkelt. Och de här olika ställena som jag nämnde då, alltså till exempel Gibraltar, det är ju en strategisk punkt in i Medelhavet, och det är ju ändå spanskt territorium kan man ju tycka, men det är än idag en koloni, en brittisk koloni. Och det lika gäller ju då, alltså vill man ta sig in då i Medelhavet så var man tvungen att lägga till Gibraltar och avlägga en tull för att kunna driva sin last vidare. Och om man inte gjorde det så hade alltså britterna enligt egen maritim lag rätten att plundra eller ta lasten rakt upp och ner. Detsamma gäller alltså på Falklandsöarna som ligger då i anslutning till Sydamerikas sydspets. Det var samma sak där. Man var tvungen att lägga till, kunna visa upp kvitto på att man hade lagt tull. Annars hade britterna rätt att ta. Och detsamma gäller ju då såklart om man ville segla runt sydspetsen på Sydafrika. Det var därför man hade apartheidregim där helt enkelt.
Och så även Indien och då Afghanistan som man delade upp enligt någonting som kallades Durandlinjen. Där man skar av Afghanistan helt och hållet från sin havsförbindelse så att säga. Det är ju hela tiden alltid samma att begränsa ett lands möjligheter att exportera sina naturresursflöden. Och som av ingen slump alltså är Pakistan då ett av de länderna som innehar kärnvapen dessutom, precis som Indien då. Och där håller man igång konflikt från båda hållen, både via Afghanistan, Pakistan och Pakistan, Indien. Och uppdelningen var alltså för att skära av Ryssland ytterligare lite grann från det som britterna kallade sin kronjuvel i sitt kolonialväldes imperium så att säga. Indien var ju på den tiden en av världens största ekonomier. Men sen britterna kom in och började plundra det landet så gick de från alltså största ekonomin till 4% av världens BNP för mig. På relativt kort tid. Ren plundrings, ja. Och så här har det ju sett ut, det är likadant i Kina. Man tittar på de ostindiska kompanierna och opiumkriget som vi också nämnde i förra avsnittet. Vi satt och pratade om det här. Och då ska man ju inte få glömma att när man höll då krig med kineserna, eller den kinesiska kejsaren som inte tyckte alls det var en bra idé att man knarkade ner en fjärdedel av den kinesiska befolkningen, så ska man ju inte glömma att britterna hade ju hjälp i form av en motpart i Kina. Så de kinesiska familjerna som blev fruktansvärt rika på den här sortens handel, alltså opiumhandel så att säga. Och ur den här handeln så är alltså en bank som heter Hong Kong Shanghai Banking Corporation född, eller ja, ur den sortens handel har den kommit upp. Ja, och som vi nämnde sist också, alltså bredvid England så var Sverige alltså ett av de länderna, eller ett av två länder som skrev opiumavtal med Kina. Så är det. Och om man då tittar vidare på just Hong Kong Shanghai Banking Corporation, jag glömde säga det också, att mothandelsfamiljerna i Kina, det är alltså dagens maffia, alltså triaderna som man kallar dem, den svarta draken. Och det samma gäller då i Japan, fast där är motsvarigheten vita draken. Mm, vi kommer in på det senare. Och Hong Kong Shanghai, eller HBC, som banken lite enkelt förkortas ner till. För några år sedan så blev ju den här banken hackad och det visade sig bland annat att man hade en fond som hette Al-Yamamah-fonden och den här Al-Yamamah-fonden visade sig finansiera saudisk eller sunnisektrisk extremism i Mellanöstern. Och det visade sig också att den största bidragsgivare till den här fonden det var BAE, alltså Europas största vapenkoncern. Och de som tjänar och profiterar på krig är alltså beroende av att få igång konflikter för att få sälja sitt, det man kallar försvarsmateriel. Återigen, det är alltså krigsmateriel men man döper det och smetar in det i någonting annat för att folk ska tro att den sortens verksamhet är av godo. Vi har alltså en statsminister som kommer direkt från det militärindustriella komplexet som sagt. Och inte minst senast nu i 2016 oktober så åkte han tillsammans ner till den värsta diktaturen som hugger huvudet av människor på enligt löpande bandprincipen för att göra vapenaffärer. Och i samband med händelsen så togs nog en av de bättre bilderna på hela det året. Den är väldigt talande för att det är verkligen så att Stefan Löfven har bara en chef. Han har inte 10 miljoner chefer. Han jobbar direkt för det militärindustriella komplexet, eller ja, den djupa staten. Och han följer som sagt bara de direktiv som han har fått sig beskrivna, eller ja. Saudiarabien, de är ju dessutom inte speciellt kända för någonting annat än att finansiera sunnisekteristisk extremism. Alltså de här wahhabisterna, och vi har ju väldigt, väldigt nära kontakter med Saudi. Inte minst så äger de ju 40% av Stockholmsbörsen, vilket i sig borde vara en varningsflagga för svenska befolkningen. Men den här sunnisekteristiska extremismen, det är ju den som används till att destabilisera Mellanöstern för att hålla igång de här konflikterna, bland annat då till exempel via en sån fond som Al-Yamamah-fonden. Och de här sunnisektiska extremisterna, det är ju också en del av dem vi får hit här till Sverige i de här flyktingströmmarna som uppstår
på grund av den verksamheten som vi i Sverige, eller som svenska statsförvaltningen med Wallenberg sysslar med helt enkelt. Och de är ju satta här med uppsåt för att hålla på med just destabiliserande verksamhet. Att få folk att rikta om fokus ifrån vad som just nu i den här tidpunkten i historien är det utgörande problemet. Och det utgörande problemet är som vanligt och naturligtvis vårt skuldmättade finansiella system. Svenska folket är som sagt världens mest privatskuldsatta och det innebär att vi kan inte låna mer för att hålla igång det här konsumtionsekonomin som vi idag lever i. Den filosofiska materialismen så att säga. Och som en konsekvens så måste vi alltså importera humankapital utifrån, och det är alltså de här skuldslavarna jag pratar om. Samtidigt så måste man alltså trumman för alla dumheter som de hittar på, samtidigt som de som faktiskt ser till att de kommer hit här, till exempel som en sån som George Soros. Han finansierar då allehanda obskyra verksamheter som Expo, AFA och så vidare. Som då kritiserar alltså den grundläggande verksamheten. Alltså, där finns ju två delar i det. Det finns de som stirrar sig blint på invandringen och som har fått för sig att vi har ett problem med religion och att det har med hudfärg att göra. Och så är ju såklart och naturligtvis inte fallet, utan de har helt enkelt blivit vilseförda och de blir vilseförda med uppsåt. Det är inget snack om saken. Det borde alla människor som klarar av att tänka mer än en tanke och ett steg i taget förstå. Men det är alltså det man döljer med det här, det är ju alltså sådana som oss som sitter och kritiserar det här systemet. Man skulle ju till och med kunna säga att det är ju ingen utpräglad slump att Aleris, alltså Wallenbergs vårdbolag, som omsätter inte mindre än 7 miljarder om året och som alltså är en skattefinansierad verksamhet. Det är ingen utpräglad slump att en sån lirare som till exempel Göran Hägglund, efter avslutad politisk karriär, börjar inom Aleris, och då har han som socialminister suttit och bestämt ersättningarna för vad som ska utgå för. Bland annat för vad det kostar att ta med flyktingar och även då de här HVB-hemmen som har blivit väldigt populära. Jag brukar kalla det modern barnslavhandel. Men ja, och Göran Hägglund sitter då dessutom som PR-konsult, även om jag inte kommer ihåg vad det företaget heter just nu. Och sen sitter han också för Sparbankstiftelsen i styrelsen där. Mm. Alltså det är bank, det är primingfirma och det är Aleris vård. Och det är alltså Investor som har anställt Göran Hägglund. Och om man då tittar tillbaka på Göran Hägglund så kan man ju konstatera, dels kan man konstatera att det första två verksamheter man plockar upp efter att Göran Hägglund kommer in i styrelsen, det är alltså just flyktingmottagning och HVB-hem. Alltså de verksamheter han själv har suttit och bestämt verksamhet eller ersättningarna för. Men dessutom så under sin tid som socialminister så var det också så att han sålde ut våra apotek. Och jag vill minnas att han sålde våra apotek en fjärdedel ungefär till Wallenberg ägt bolag för 225 miljoner. Mot villkoret att de inte sålde av dem inom 3 års tid. Och på dagen 3 år senare så säljer Wallenberg av det för 600 miljoner. Mm. Och det är svårt att värja sig från intrycket av att det var det som Hägglund ställde upp på som gjorde att han fick den här platsen i styrelsen för just Aleris så att säga. Så här såg det ut. Samtliga våra politiker, det spelar ingen roll om vi tittar på det högra eller vänstra spektrat. De allihopa verkar inom ramen för samma finansiella bedrägeri egentligen. Och som sagt, det här går långt tillbaka i tiden. Man skulle till och med kunna dra lite paralleller här till exempel till 1931. Hur är det då att de här finansiella intressena, hur har de lyckats lägga beslag på den här helheten, och vad är det vi egentligen pratar om när vi säger att vi har skuldmyntfoten, alltså att skulderna måste hela tiden öka i en exponentiell takt för att det här systemet inte ska haverera. Och då är det ju alltid det här, man måste kunna se historiska skeenden och man måste kunna sätta ihop dem i, alltså man måste se det både sekventiellt och parallellt. Alltså man måste se helheten och sen kunna sätta ihop det. Och om vi tittar till exempel på andra världskriget, som ni kan se på Johannas bild här, så står Wallenberg och gömmer sig under en mapp där det står The Art of Cloaking.
The Art of Cloaking är alltså en bok som är skriven om just familjen Wallenberg, att Sverige som neutral stat gjorde affärer och agerade som rena bulvaner åt nazisterna under andra världskriget. Och en liten delhistoria, alltså en liten pusselbit i detta, det börjar egentligen den 28 september för mig, det var 1931, när Japan anfaller Manchuriet, alltså Kinas östra delar. Och Inukai, som sitter som premiärminister vid tillfället, hade alltså inte beordrat något anfall på Kina. Och han kallade till sig sina befäl och han sa till dem att nu drar ni tillbaka era trupper, jag har inte beordrat något anfall på Kina. Och de här befälen, de nickade artigt, men istället för att dra tillbaka sina trupper så gjorde man alltså precis tvärtom. Man expanderade. Och en gång till så kommer Inukai och säger till dem att nu får ni dra tillbaka trupperna. Jag har inte, eller vi har inte beordrat något anfall. Och ändå så får han, eller så sker samma sak ytterligare en gång. Att Inukai således inte hade kontroll på den svenska, eller den japanska armén, alltså sin egen armé, det stod ju klart utom allt rimligt tvivel. Och sanningen var den att mothandelspartnern, alltså den svarta draken jag pratade om lite sen, eller lite innan, det var alltså av den djupa staten och de ostindiska kompaniernas efterföljare IG Farben. Det var de som hade mutat de här skurkarna. Och det här var alltså inför krigsförberedelserna i Tyskland. Alltså man var tvungen att rusta upp utifrån och Tyskland var ju satta under visst handelsförbud. De hade ju inte rätten enligt Versaillesfreden att rusta upp efter första världskriget. Och de som satt och förhandlade fram Versaillesfreden, det behöver vi inte nämna längre. Det var Dahls, det var Wallenberg, det var, ja, alla de dåliga namnen helt enkelt. Jag kommer inte ihåg dem allihopa på rakan, men ja, det är enkelt att kontrollera helt enkelt. Och Inukai, han förstod ju att de, eller att han hade ett problem. Och han tog då kontakt med Aristide Briand, den franska premiärministern och presidenten vid tillfället. Och Aristide Briand, han satt, hade precis blivit tillförordnad ordförande för den alldeles nyskapade banken Bank of International Settlements. Och han i sin tur, han hörde av sig till en viss svensk finansman som kallades Ivar Kryger. Och de tre tillsammans, de gjorde gemensam sak. De bestämde sig för att de skulle motverka den här internationella bankhegemonin och försöka att undvika det de så analkandes, det vill säga andra världskriget. Och Ivar Kryger gick alltså med på att låna ut en stor summa pengar till Tyskland. Som vanligt så till mer förmånliga räntor än vad andra banker ville ställa upp på. Och villkoret eller kravet för att tyskarna skulle få låna de här pengarna, det var så att de inte investerade i det militärindustriella komplexet. Alltså ett direkt hot mot den här verksamheten på den tiden. Och den 5 mars 1932 så dör Aristide Briand hux flux. En vecka senare efter den här händelsen så är Ivar Kryger i Frankrike, Paris närmare bestämt, med hela statsförvaltningen som skulle skriva på som borgenärer för det lånet man skulle ställa ut till Tyskland. Och han gör alltså den största affären i hela sitt liv och blir alltså akut självmordsbenägen. Går upp till sitt hotellrum och skjuter sig själv i bröstet. Det låter väl sådär trovärdigt. Och det blir inte mindre eller mer trovärdigt när vi kan konstatera att dagen efter det, den 13 mars 1932, så försvinner där exakt 200 000 röster i det tyska valet. Som innebär att det blir omval i Tyskland och Hitler får möjlighet att komma till som rikskansler. Det var så det såg ut. Och pingstdagen samma år så mördar den svarta draken Inukai. Därefter så fick alltså Hermann Schmidts ordförandeskapet i Bank of International Settlements. Alltså han tillhörde ju då det som vi brukar kalla den anglosinistiska bankhegemonin. Och pengar har allt sedan dess styrt den ekonomi som kontrollerar politiken. Så var den historien i sin helhet. Och redan där kan man ju se hur då, alltså, de här finansiella intressena, de är beredda att gå hur långt som helst för att sitta i kontroll över det valutafinansiella systemet, som alltså i grunden är det som kontrollerar allting annat.
Det här systemet är alltså skuldmättat, man vet om det, och nu kommer man göra sitt yttersta för att vinna folkets gehör för att införa den allt mer repressiva staten. Det är det här som Anders Ygeman ger uttryck för på en morgonfika med Andreas bland annat. Och det enda sättet man kan lyckas med detta, det är alltså genom att ställa människa mot människa på horisontalplanet. Och jag skulle inte vilja kalla Sverigedemokrater helt dumma i huvudet. Jag förstår att ni är oroliga, men sanningen ligger ändå någonstans i att ni är bedragna. Och man måste komma över sig själv för att se hur man står i vägen för sig själv. Antingen så enas vi och reser oss som en mot den här finansiella diktaturen som man nu tänker gå ifrån dold till öppen. För det är alldeles uppenbart att det är där vi är på väg. Det är även det Juholt ger uttryck för. Som vi gick igenom sist i förra klippet vill jag minnas. Och med de orden så tänker jag att jag avslutar här nu lite snyggt och lämnar ordet till Andreas. Som skrev en helt fantastisk text som bör mana till eftertanke till Johannas jättefina illustration. Som avslutning på den här videon. Tack! I mörkret blir det mesta ett hinder. Man vet varken var man är eller vart man är på väg. Långsamt går sökande efter det man oftast letar i mörkret, ljuset. När människor av olika anledningar vill höja sig över andra, vara speciella och enskilda från övriga, kan det hända att de väljer att hålla andra i mörker så deras handlingar ska passera obemärkta. Handlingar som passande nog kallas för mörka. Att bli rik på andras bekostnad, att skaffa sig makt och rikedomar genom manipulation, har aldrig sett som annat än mörkret personifierat. För dessa mörkrets människor är alla former av ljus likställd med fördärv. Var det därför Marcus Wallenberg, nybliven riddare av Serafimerorden, skrev de berömda orden på sin vapensköld, esse non videri, att vara utan att synas. Som han sedan hängde på de svarta granitväggarna i familjens enskilda bank. Året var 1931. Kanske inte. Kanske ville han bara vara, omgärdad av sina mörka väggar, nöjd med sin inverkan på världen som belönats med ridderskap. Eller ska vi kalla det åverkan? Hans far André Oscar Wallenberg grundade SEB, där Marcus blev vd och inblandade i ett antal skumma affärer angående krigsskadestånd från första världskriget och även Krygerkraschen. Sonen Marcus Wallenberg den andra blev senare intermediär för ett antal tyska storföretag under andra världskriget, Bosch, Krupp, IG Farben exempelvis, och hjälpte dem att dölja sina ägarskap i dotterbolag som annars skulle ha konfiskerats. Detta ägarskap ledde också till att förtjänsten på de stora rikedomar som plundras av Tyskland från judiska familjer och så vidare kunde behållas och realiseras. Svenska kullagerfabriken producerade, med stål från enskilda ägda Hofors bruk, kullager som först levererades och sedan smugglades till Tyskland så sent som 1945. Malm exporterades till Tyskland under hela kriget från Wallenberg ägda gruvor, där även järnvägarna ägdes av Wallenberg. Hela böcker har redan skrivits om detta med all detaljrikedom som krävs. Så för att gå framåt i tiden kan dessa affärer i det fördolda ha varit något som influerade de senare generationerna av Wallenberg. Mycket pekar på att det är så. Det går inte att kortfattat beskriva de smutsiga affärer som har gjorts under Investor, ABB, AstraZeneca, Ericsson, Saab och andra Wallenberg ägda företag. Lyssnare får ursäkta, det finns inte plats för allt, men information finns för den som är villig att söka. En av de senaste händelserna som tydligt visar vilka som verkar högst upp i maktpyramiden var i oktober 2016 när statsminister Löfven gästade Investors jättefest på Grand Hotel för att sedan åka med Marcus Wallenberg den tredje till Saudiarabien för att mjuka upp läget inför vapenförsäljningen. Sverige som är ett av världens största vapenexportländer och ägarna till denna vapenindustri borde vara ganska givna vid det här laget. Lägg nu till företaget Aleris som köptes av Investor under misstänkt jäviga förhållanden 2010. Ett vårdföretag som under Syrienkonflikten började hyra ut lägenheter till ensamkommande flyktingbarn för 60 000 kronor i månaden. Till Aleris gick Göran Hägglund 2015 som medverkade till att privatisera vården och hemligstämpla riskkapitalisternas inköpssiffror av statliga apotek. Och vilken överraskning, Filippa Reinfeldt jobbade redan där.
Både blått och rött verkar alltså vara i fickorna på familjen vars motto är att vara, ursäkta, verka utan att synas. För det är precis vad de gör. En cirkel av profit på lidande. Sälja vapen med ena handen och ta emot offren med den andra. Finansiera krig och förstörelse. Låna ut pengar till de som behöver mer vapen eller till de som behöver bygga upp sitt krigshärjade land. Är det en slump att privata, enskilda banker är vårt största men samtidigt ett av de minst omtalade hoten mot samhället? Eller har vi hållits i mörkret även där? Som Peter Wallenberg sa år 1991 efter att ha avsatt Svenska Dagbladets chefredaktör Bertil Torekull. Vi ska inte ha en chefredaktör som inte vet att lära journalisterna vilken hand som matat dem. När både de högsta politikerna och de största tidningarna styrs i det fördolda är det konstigt att mörkret breder ut sig. Trots detta har vi här och nu ett val, så vad ska vi välja? Fortsätta famla runt i blindo? Eller tända ett ljus och vända dig mot dessa mörkrets herrar? Tolkien beskrev hur trollen förvandlas till sten av ljuset. Att sprida upplysning kan vara det viktigaste vi gör i dessa tider. Och nu när vi har ett globalt informationsnätverk som aldrig tidigare skådats i historien. Varför ska vi inte ta chansen att höra, se och posta om all ondska? Så att ljuset sprider sig och världen äntligen tar sig ur detta århundrade av mörker. Det vore lysande.